Hej, välkomna till psykologikursen. Det är den här boken vi ska ha. Det är den ni behöver fixa, antingen e-bok eller pappersbok. Det här är våra team som ni har kommit in i, annars kanske ni inte skulle ha sett det här. Vi kör igång på en gång. Och på fredagen så tänker jag att ni jobbar 2 timmar med att göra den här uppgiften. Och utgå ifrån bokens sidor, som sidan 6 ska vi börja med. Så var det. Här finns en fallbeskrivning och jag vill att ni läser den och funderar över den. Den finns också kopierad här. Och den första uppgiften är att ni ska fundera över de här tjejerna. De beskriver olika orsaker till att Robin, en intensiv och högljudd bråkstake som aldrig sitter still. Hur kan det komma sig att han är så himla jobbig egentligen, säger de. Och så funderar de omkring det. Och det vill jag att du också ska fundera över och ta med. Du ska skriva ner och skicka till mig i uppgifter, men du ska också ta med dig det på måndag när vi har fjärrundervisning. Psykologi kan ju vara väldigt mycket olika saker, precis som de här brudarna beskriver. Och att man kan se på en människa på väldigt många olika sätt. Och det är kanske det som är speciellt med den här kursen, att det finns väldigt många rätt svar, så att säga. Och uppgiften är att titta på de här olika perspektiven, som det kallas för. Men till att börja med så tittar vi här. Förstås, det handlar om våra psyke, det handlar om våra känslor, det handlar om hur vi beter oss, hur vi agerar. Det är ju ett stort och brett ämne och man kan göra liksom, dela in det i olika områden som vi ska titta på lite senare, men också olika förklaringsmodeller, alltså varför människor är på det sätt som de är. Och det var det som de här brudarna diskuterade. Men det är ju väldigt svårt att hitta absoluta sanningar, därför att det är ju svårt att forska på. När ni börjar på med kursen medicin så använder man ett perspektiv. Och här ska vi bolla med väldigt många olika. 5-6 stycken. Och det är det som kursen handlar om. Att läsa om olika inriktningar och olika teorier. Så. Och i vanliga fall så flyter de in i varandra. Och kompletterar varandra. Men själva kursens mål, som Skolverket säger, det är faktiskt att kunna särskilja de här, som ibland blir lite klyschig och fyrkantig när vi jobbar i den här lilla 50-poängskursen som vi ska jobba med några timmar i veckan. Och här står det lite grann om hur vi, det som skiljer oss ifrån de andra däggdjuren så här. Och det är väl också det pris vi har fått betala för våran hjärna, så att säga. Så, väldigt bra beskrivning, tycker jag. Och att vi också är väldigt olika. Vi har olika, det är de här personlighetsdragen är det som man brukar prata väldigt mycket om. En del av oss är optimistiska, medan andra av oss är pessimistiska och tror att allting kommer att gå åt skogen. Här brukar man säga, ifall man har ett halvt glas med någonting gott, tycker man att det är halvtomt eller halvfullt. En del av oss är utåtriktade och har lätt att prata med andra och vara sociala med andra, medan andra är inåtvända och funderar mycket inåt och trivs bra i sitt eget sällskap. En del av oss är aktiva och vill hitta på saker och ting att göra, lite rastlösa så här, medan andra är passiva och när vi är passiv så låter vi andra driva, så att säga, så att vi behöver andra människor. De aktiva behöver de här passiva som bromsar upp lite grann. Ja, man behöver varandra, så är det ju.
Och det blir väldigt tydligt när man pratar om de här personlighetsdragen, att vara villig att ta risker, att våga göra saker eller att vara försiktig. Det är väldigt bra. Många brukar beskriva att kompisar är den som är olik varandra. Och i en relation så brukar man säga att vi trivs så bra för vi är väldigt olika. Och då kan det vara de här olika sakerna. Så. Och frågan är, var skulle du placera dig själv på skalorna här nedan? När man då tittar på hur barn utvecklas, och då så pratar man om att det är väldigt många personlighetsdrag som är medfödda. Men ja, det är lite olika. Och så skriver man att en del forskare säger att ett kinkigt barn behöver alltså inte bli en grinig vuxen. Man skulle kunna säga att varje individ föds med vissa grundläggande temperamentsdrag. Man pratar om temperament, pratar man om. Men att de förstärks eller försvagas i samspelet med omgivningen. Så det är väl vad de flesta forskare är enade om. Så. Och här handlar det om det som är, som vi funderar över. Vad är det för någonting som vi ärver? Och då så pratar man om det biologiska perspektivet, alltså våra gener som vi ärver. Ibland så ärver vi sätt att gå så här, och som kan ha med kroppen att göra till exempel. Man har en fot som går inåt på samma sätt som sina föräldrar. Så här. Men arvet är, när vi pratar psykologi så pratar vi förstås om att ärva skörheter, så. Att ärva depressioner, att ärva nervositet och de här personlighetsdragen. Så. Sen så är det här med att miljön också formar oss. Och det här är liksom den enkla uppdelningen mellan arv och miljö, om man säger så. Men sen så har man då, och gör man då, så de här perspektiven handlar lite grann om det. Sen kan man fundera över, är det så att vi har en fri vilja eller inte? Ifall man är humanist så säger man att det har vi ju. Vi är fria att välja. Förlåt vad den blinkar där. Förut så sa man liksom att man fokuserar på den ena eller den andra orsaken. Men nu så är de flesta överens om att få en personlighet, att det är ett komplicerat samspel så här. Det här är den sista sidan som vi ska jobba med idag, och det är ett, här står det om psykologins användningsområden. Och det är alltså så att det är otroligt många människor som jobbar med psykologi, som har det som yrke. Och att det är väldigt många olika organisationer som har nytta av det här. I samtalsterapi, diagnostik, i vården, i skolan. Konsumentpsykologi är ju intressant, det här med hur vi säljer saker och så. Att vara arbetsgrupp är ju intressant. Rättspsykologi, profilering och kommunikation. Hur ska man kunna kommunicera med en brottsling till exempel? Eller hur gör man för att förstå vittnespsykologi också så? Och idrottspsykologi, inte att förglömma. Så det här är några av de områdena. Och det som jag vill att ni funderar på var och en, det är vilket tycker ni verkar spännande så här. Vad skulle ni kunna tänka er att jobba med? Ja, gör det. Och det kommer som sagt en uppgift som ni ska skicka in. Och så ses vi på måndag. Men det här har ni att göra på fredag. Tack och hej!